P5:an ska avgöras. Värdet är hela 8059 kronor inför sista. Resflaggan. Och där är de iväg. Starten har gått i novisserien 6. Även hinderchampionaten ska nu avgöras för säsongen 2023 på Göteborg Galopp. Där 5 Latour startar allra bäst. Och får fronten inför första språnget. Tar den också. Det första språnget på ett bra sätt. Nummer 5 Latour. Övriga är också väl med i klungan bakom. Som består av 4 Exit. 3 Sankt Peder. 2 Deluxe avslutandes mot andra språnget. Gör nummer 1 Tusenberg. Nummer 5 Latour anför fältet. De har hoppat 2 häckar på väg mot tredje. Tredje språnget där. De tar det lätt. 5 Latour. 4 Exit finns som tvåa. Den som släpar nu lite grann är nummer 2 Deluxe in i första svängen. 4 Exit 2, sen är det 3 Sankt Peder och 1 Dysenberg tillsammans. De är strax på väg ur svängen. På väg mot fjärde häcken. Hoppa där. Det är inte något klockrätt språng för 2 Deluxe på väg mot femte. 5 Latour. Leder för 4 Exit 3. Sankt Peder invändigt om den nummer 1 Tusenberg. Avslutandes det gör 2 Deluxe. Varvet kvar. 5 Latour, Charlotta Eriksson anför fältet in i den näst sista svängen. I det sista loppet på Göteborg Galopp den här säsongen. 5 Latour har snett invändigt om sig en halv längd efter. 4 Exit, Christopher Roberts. Och med sin rygg har 1 Dysenberg. 1 Dysenberg rids av Elliot Ögren. Utvändigt om 1 Dysenberg sitter Niklas Löfven, Sankt Peder nummer 3. Och avslutandes nu när de har kommit upp för kullen, en liten nedförslutning. Ska de ta ett nytt språng? De tar det nu. 5 Latour, 4 Exit. 2 Deluxe är fortfarande inte riktigt med och börjar nu att ridas av Kevin Parkin. Får dock direkt svar av nummer 2 Deluxe som går i kapp. 1 Tusenberg ser bra ut också, invändigt om 4 Exit, 5 Latour leder. Men 2 Deluxe har kontakt med de här 4. Hoppar inte bra där heller på sista hindret innan kurvan. 3 Sankt Peder har börjat att röra på sig. 3 Sankt Peder börjar röra på sig upp mot tätklungan, tätduon. Som nu består av 1 Dysenberg ihop med nummer 5 Latour. Sen är det nummer 3 Sankt Peder. 4 Exit finns som 4 men har kontakt däremot 2 Deluxe då. Där Kevin Parkin verkligen har fått motivera och jobba med nummer 2 Deluxe under ganska lång tid av loppet. Har ingen kontakt in på upploppet än så länge. 1 Dysenberg, 4 Exit, 5 Latour. Sen har vi då nummer 3 Sankt Peder, så kommer nummer 2 Deluxe invändigt. Men det är en bit upp där 1 Dysenberg ser riktigt morsk ut nu och hoppar sista språnget först. Utvändigt nummer 5 Latour, det är dessa 2 som har gått undan. 1 Dysenberg invändigt, 5 Latour utvändigt. 1 Dysenberg, 5 Latour, 1 Dysenberg gör ett kanonlopp och vinner. 1, 5, 3, 4.